2018 så träffade jag och Steffo paret Micke och Karin Hässle för första gången. Micke, han var utbildad stridspilot på Viggen och han hade övergått till att flyga med SAS. Och efter en utbildning på ett nytt plan så började han förstå att något stod inte rätt till. Han upplevde att stresståligheten hade försvunnit och det var svårare att lära sig nya saker. 50 år gammal så får Micke diagnosen Alzheimer. Under flera år så lät Karin och Micke oss följa med familjen och målet var ju att vara ett kunskapsstöd för andra drabbade och det här är lite av det de bjöd på under åren. Det var ju jävligt trist om den var borta. Vad piss. Jag ska kolla här. Vad fan kan jag ha lagt den någonstans? Vänta. Jag hade ju för fan ett skåp. Så jag låste in grejer. Låg nyckeln där kanske? Jag har lagt nyckeln någonstans. Vad fan vad tråkigt. Bingo. Så kan det vara. Jag trodde att jag hade blivit utbränd eller något. Det är ganska vanligt i alla fall att tro det. För vad ska man annars tro? Liksom? Man kan inte gå och tro att man har fått Alzheimers. Micke bröt upp i bilen på vägen hem från Huddinge. För då kom han på att han kanske inte får träffa sina barnbarn. Och då blev det liksom väldigt, väldigt känslosamt. Jag vill inte identifiera mig som en sjuk person. Det känns konstigt. Nej, men det behöver du inte identifiera. Det är inte din identitet. Nej. Men du har fått en sån diagnos. Det måste man väl förhålla sig till, tänker jag. Och så gör man det bästa av situationen. Ja. Men när man har konstaterat det. Ja. Då kan man ju fokusera på sånt som gör saker och ting bättre. Ja. Det gör vi ju. Ja. Det gör vi också. Hur ska vi leva de här närmsta åren om vi kanske bara har 3 bra år? Vi kan inte komma sen och liksom ångra saker. Utan det är nu vi måste göra de här grejerna som vi vill. Och det handlar ju inte om att resa jorden runt eller så, utan det handlar ju om att liksom ha en mysig vardag, ha tid för varann, ha tid för barnen, göra det liksom de här vardagsgrejerna. Den 10 december förra året så avled Micke av sin sjukdom 56 år gammal. Jag är så glad att ni kommer hit. Tack. Det brör upp mycket känslor att titta på de här bilderna. Välkommen Karin och välkommen Jonathan också som är äldsta sonen. Så finns Albin också. Han är inte med oss här idag men han har också varit en viktig del i er familj. Han är en viktig del i er familj. Ja. Mm. Ah, ja, hur kändes det att se det här? Fint men jobbigt också såklart. Det väcker ju en massa minnen, såklart. Hur har ni haft det den här tiden sen Micke gick bort? Ja, alltså sen han gick bort. Ja, vi har spenderat mycket tid med varandra. Mm. Familjen. Mm. Ja, kolla tillbaka på roliga bilder och så. Mm.
Ja, men vi har ändå hanterat det bra skulle jag säga. Ja, det var ju väntat. Och liksom, han var ju så dålig på slutet så det blev ju både en stor sorg men också en lättnad liksom, på något sätt att allt var över. Och sen ja, han fick sluta lida. Ja, precis. Och sen att vi liksom kan fortsätta med våra liv. Hur hade han det på slutet? Ja, det var tufft. Kroppen la ju av liksom, så att det var bara skinn och ben. Och han kunde inte äta. Ja, det är en del av sjukdomen. Mm. Ja. Och till slut så gick han inte upp. Och så tog det 5 dagar sen var det var över liksom. Ni har med några bilder också. Du, och vi var så här, ska vi visa de här bilderna? Men då ville du ändå också att man skulle vara öppen med att så här, ja, precis. Så här ser det ut. Mm. Det är liksom kroppen blir... Det handlar inte bara om minnet, utan det är kroppen som förtvinar på något sätt. Mm. Den stänger ner. Så att på slutet var det bara skinn och ben. Och han kunde inte gå, han kunde inte prata. Han visste att vi var där, det såg vi ju. Men Ja, hur är det att vara barn i det här läget när man liksom tappar bort sin pappa längs vägen på det där och får bli den som hjälper till mycket mer och så vidare? Ja, så ska det inte vara egentligen. Så att det är inte lätt. Det var inte lätt. Samtidigt så fick vi spendera mer tid med varandra. Om man ska se från en bra sidan. Ja, du var du 16-17 när Micke blev sjuk? Mm. Ja. Precis när jag började gymnasiet. Och då hade han varit ute och flugit ganska mycket och så plötsligt var han bara hemma. Hur var det? Ja, det var bra. Nej, precis. Han var ju borta i veckor ibland och flög när han jobbade. Mm. Men nu var han hemma hela tiden istället. Så det var ju trevligt på så sätt. Vad hände med er relation då? Vi spände mer tid med varandra så vi åkte åt sushi och shoppade och gick ut med pricken då tillsammans. Hunden? Ja, precis. Kunde ni då prata om vad som skulle hända, det här obönhörliga, att han skulle försvinna? Vi valde att inte göra det. Utan vi levde i nuet, tog dag för dag. Och så till att vi mådde bra istället. Och gjorde roliga saker. Istället för att tänka på framtiden då. Ja, det minns jag från era berättelser. Att ni var så väldigt duktiga på det där med att ta tillvara på stunden. Mm. Berätta, vad gjorde ni? Ja, vad gjorde vi? Nej, men vi gjorde det vi ville. Jag tror vi tänkte nog inte så mycket på måsten och sånt där. Utan ville vi gå ut och käka så gjorde vi det. Ville vi titta på en film? Alltså, vi gjorde det vi ville. Och vi umgicks ju väldigt mycket alla fyra. Vi kom ju varandra väldigt mycket närmare i och med Mickes sjukdom. Vi bråkade liksom ingenting. Vi hade faktiskt himla kul ihop. Och Micke var ju alltid väldigt positiv. Han var ju aldrig arg eller ledsen över sin sjukdom. Utan vi hade ju himla roligt. Nej, han skrattade ju bara åt det. Ja, han skrattade åt det. Om byxorna satt på fel håll så skrattade han istället för att vara ledsen. Så. Och han kunde inte raka sig. Då gjorde vi roliga mustascher på honom och han bara skrattade. Ja. Har humorn varit viktig för att kunna överleva det här? För ja, absolut. Mm. Absolut. Ja, för jag tänker, du har, och din lillbrorsa, ni har liksom en pappa som stridspilot. Liksom, och, var han din idol när du var liten? Han var mest Albins idol. Ja. Det var ju Albin som blev flygnörd. Jag skulle säga att han är mer min idol nu än då. Mm. På vilket sätt är han din idol nu? Ja, så han kämpade ju in i det sista, för det första. Och sen har vi hört så mycket av hans... Ja, men kullar och hans flygkompisar och så. Har berättat så fina grejer om honom. Mm. Att han var aggressivt positiv. Aggressivt positiv, ja. Han var alltid positiv, han var alltid glad och så. Ja, alltid. Men, ni har ju det här var ju ett sjukdomsförlopp på 6 år. Mm. Som ert liv, egna liv så att säga, har varit väldigt fokuserat på Micke. Ja. Och lite, när du stått tillbaka. Ja. Hur var det för dig? Det var det ett eget val från din sida? Att du sköt upp lumpen och så vidare. Mm. Nej, det gällde ju att spendera så mycket tid som möjligt tillsammans. Och som du säger, jag avbröt ju lumpen då. För att vara med honom. Det kändes inte rätt att vara på andra sidan Sverige i 9 månader. Hur har det här påverkat dig som människa, tycker du? Det har påverkat mig positivt. Jag har mycket mer respekt för människor som har sjukdomar och anhöriga. Till folk som har det. Så ja, positivt.
ändå. Men Karin, det är också, för att använda ett något litet kraftuttryck, skitjobbigt att vara anhörig till någon med den här sjukdomen. Ja, absolut. Ja. Har du någon gång tänkt att nu ger jag upp? Nej. Nej, inte så länge han bodde hemma. Då tycker jag att det funkade ganska bra. Liksom. Men sen när han flyttade till boendet, då var det jobbigt. För då började han få hallucinationer. Han blev aggressiv. De ringde polisen flera gånger. Det var liksom inte, det var inte bra. Och då tyckte jag det var jobbigt. För då kände jag liksom att man blev så maktlös. Vi kunde inte göra någonting. Vi kunde inte ha honom hemma. Och det funkade inte riktigt på boendet. Det var jobbigt. Man tänker kanske inte på det, men för 6 år sedan då, så var det inte så många som talade öppet om den här sjukdomen och att man drabbades så här ung. Ja. Vad tycker du har hänt sen dess? Jag tycker det har hänt jättemycket. Jag tycker att medier tar upp det väldigt mycket. Det känns som Alzheimerfonden syns och hörs mer. Vi är fler som jobbar för dem. Alzheimer Life har ju startat. Så att jag tycker att vi ser det mer. Mm. Pratar om det. Jag blir kontaktad ganska ofta av unga anhöriga, partners och så, som behöver hjälp och tänka hur gör man och sådär. Ja, för vad är det som fortfarande brister, tycker du, i vården och omsorgen? Ja, och... allt. Okay. Vi får ju ingen vårdplan till exempel, utan man får ett dödsbesked och sen får man åka hem. Man får ingen hjälp. Vården, den dagen det är dags för boendet, är ju kanske inte riktigt anpassat till den åldern och sjukdomen, utan det kanske är mer som en förvaring, känns det som. Mm. Det finns för lite kunskap om hur det är att ha en Alzheimers sjukdom när man är 50. Det är ganska stor skillnad på det att vara 80. Så att det finns mycket kvar att göra, och framförallt behövs ju forskningen, och där behövs det ju få sin pengar. Mm. Så att, när ni som familj och tittar tillbaka på den här tiden, just det där, de där råden som ni nu ger till andra när de hör av sig till er, vad är det ni skulle vilja säga till dem? Ja, men mycket av det här att göra klart saker. Alltså ekonomi, boende, alla avtal, alla såna här praktiska saker behövs göras i ordning. Och det ville Micke liksom inte riktigt göra, utan han sa ju det, vi tar skiten när den kommer. Bara att när skiten kommer så funkade inte hans hjärna liksom. Så det behöver man göra när den sjuka är fortfarande rätt okej. Okay, liksom. Prata om saker. Vad händer den dagen jag blir så dålig så att jag inte kan bo hemma? Ge den friska personen okej. Okay, flytta mig till ett boende. Eller gör upp sånt innan det blir för svårt. Det tycker jag, det saknade jag, och det tror jag är jätteviktigt. Jonathan, du ska göra lumpen nu och säga, men jag vet att du har ju planer på vad du skulle vilja bli. Ja. Vad är det för någonting? Ja, det är ju kisspilot. Såklart. Som pappa? Ja, som pappa. Ja, jag kommer ge mitt försök. Det känner jag att jag måste göra. Känner du att du har mycket sittandes på axeln? Jo, det skulle jag säga. Eller flygandes över. Flygande? Vad säger han då? Ja, kör hårt. Ja. Det är väl det han skulle säga. Ja. Kör. Det har ju vi som lite mantra nu i familjen om vi står och tvekar vad vi ska göra. Ja, vad hade pappa gjort? Alla hade kört. Ja, men då kör vi liksom. Han var alltid så på och glad och positiv och liksom. Ja, hela tiden. Ja. Att leva med någon som är på väg och dö Alzheimer, det är ju ett väldigt långsamt farväl. Blir sorgen efteråt annorlunda då? Oj, vad svårt. Jag tycker nog att vi... Jag tycker det. Ja. Vi har ju bearbetat det under de här åren. Ja, precis. Det var ju inte sån tung sorg som det kanske... Det var inte en sån chockerande sorg. Nej, om ett dödsfall hade hänt plötsligt. Vi visste ju om det här. Vi har ju sörjt i 6 år. Mm. Sen är det alltid... en tomhet, såklart. Och sorg över att han inte fick vara med, såklart. Mm. Men jag tror att... Vi hanterade nog sorgen bättre kanske än många andra i närheten. Mm. Det tror jag absolut. Ja. Vi pratade om det innan också, men ofta många tycker jag delar en upplevelse av att när en person precis har gått bort så kommer man ihåg den sjuka. Men efter ett tag så träder den här friska personen fram. Hur kommer ni bära med er, Micke? Vem är han i era tankar? Han är ju den där glada, positiva. Ja, superpositiv, glad.
tråkig humor nästan. Lite disträ, lite vimsig. Pappahumor, väldigt ja, mycket. Pappa. Ja, nej, jag kommer alltid finnas där. Och vi är så glada att ni har velat vara med oss under alla de här åren och sprida kunskap om den här sjukdomen och hur man lever som anhörig. Här är ni hela gänget. Stort lycka till framöver och sådär. Och hälsa Albin så mycket också. Det ska vi göra. Mm. Och tack för att ni kom hit. Tack. Är det något mer ni vill säga? Skänk pengar till Alzheimerfonden. Ja. Där kom den. Där kom den. Snyggt. Hoppas vi ses igen i något annat ja, sammanhang. Det gör vi. Hej då. Hej då. Mm.